Hej och välkommen tillbaka det här är Nicky Agrium igen. Vi ska gå igenom bråk med olika nämnare, alltså addition och subtraktion av bråk. Okay. Vi ska bara gå igenom addition därför att det är samma eh, i princip samma eh, algoritmen eller proceduren som vi kommer att göra till exempel vi har A genom B addera med eller subtrahera med C genom D så vad ni kan göra här är att förlänga den här med D och den här med B så att de, så att de får samma nämnare. Så ni ska tvinga termerna så att de, här, de kommer att få samma nämnare. Så har vi AD och därmed CB och sen de är samma nämnare nu, B och D så till exempel vi har en halv och därmed en tredjedel. Så har vi vad vi kallas gemensamma nämnaren, minsta gemensamma nämnaren. Så vi skulle skriva gånger äh, tabell för tvåan då så har vi två, fyra, sex, åtta, eh, tio och tolv. Och sen för trean så har vi tre, sex, nio och tolv. 12. Det betyder att jag har, jag har 6 och 6 där. Och sen jag har också 12 och 12 där. Men den som vi, vi använder är den minsta gemensamma nämnaren, alltså det minsta som förekommer. Så vi kan multiplicera den här med 3 med 3 och den här med 2 eller med 2 så att det blir samma nämnaren som är 6. 3 sjättedelar adderar Två sjättedelar. Så har vi fem sjättedelar. Ska ta några exempel till. Om vi har en halv så tar jag en åttondel. Så ser du som jag sa innan. Vi ska titta på gångertabellen för tvåan. Så får jag två, fyra, sex, åtta. Och för åtta så har jag åtta så har jag redan åtta där som är min minsta gemensamma nämnaren. Så jag multiplicerar den här fyra så att jag får åtta så har jag fyra åttondelar så tar jag med en åttondel. Jag gör ingenting för en åttondel. Så har jag tre åttondelar. Jag skriver igen. Ursäkta mig den där. Jag skriver igen, många gör så här, de multiplicerar den här med 8, den här med 8, den här med 2, den här med 2. Det är ingen fara. Så får vi 8 16 delar, så 3 med 2 16 delar. Det är ingen fara, 6 16 delar. Men se till att ni förenklar efter, därför den är inte förenklad. Så se till att ni dividerar den här med 2, den här med 2, så får ni 3 åttondelar också. Men meningen med sådana här är att ni ska använda det minsta så slipper ni krångla till lite. Okay? Men som sagt några vill ju krångla till saker och ting. Men matematik egentligen, målet med matematik är att förenkla allting trots att man tror inte det. Men det gör det, det gör den, faktiskt. Okay, nästa exempel N5 en fjärdedel är därmed en och två tredjedelar. Så har vi två sätt ni kan göra här. Ni kan omvandla den här till till eh, bläddad form. Det går bra, inga problem. Men kom ihåg bara att vi pratar bara om eh, bråktal just nu. Så om jag det addera de som är heltal så är det 6 redan. Okay. Plus så har jag den här då 4 eh, och 3 gånger tabell på dem så då kommer de till 12. Så jag förlänger 4 med 3 och förlänger 3 med 4 så får jag 3 eh, plus 8 där är jag 11. 12 delar som med svar svarar x är 6, eh, 11 12 delar. Okay. Eh, Dessvärre kanske om det blir eh, ja, subtraktion till exempel, vi kan ha den här exakt samma 5 eh, fjärdedelar minus 1 2 tredjedelar. Okay. So, oh, det är kanske är lite svårare på det sättet att vi använder samma princip som det här. Det bästa ni kan göra med den här är att vi har två här och vi har ett där. Även om jag skulle förlänga den här med tre med tre, den här med fyra, den här med fyra så får jag åt, ä, fem ä, tre delar, så det här med ä, en och ä, vad blir det nu 12 delar. Så ni måste låna ut den. Ni måste låna ut 5 um, fem och 50 dollar. Okej. Ni måste låna ut 5 fem och 50 dollar. I den. Så har vi 4 och sen 5. Och det har vi 8. 12 delar. Så det här med 1 och 8. 12 delar. Så har vi bara 3 egentligen. Med den här. Mm. Så det kan vara lite besvärliga med eh, subtraktion men det kommer du klara det. Så om du går till eh, sidan 33 så hittar du 1124 till 1130 som du kommer att göra. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra.